När du har roliga tankar i huvudet som gör att du mår bra, då är livet precis som det ska vara. Men när du har tankar i huvudet som gör att du blir ledsen, då är något på tok. Vi på Barnombudsmannen i Uppsala kan hjälpa dig. Du kan ringa eller hälsa på hos oss. Vi kan hjälpa dig att reda ut det som känns tungt och jobbigt.